Okej, hejsan på er kära tittare. Vi är här på Vegahuset och vi ska ha en livesändning. Och det här, ja, det här var jättefint dag idag, blåsigt. Men jag tror att vi kör igång. Bredvid mig har jag Niklas Jansson som är ställförställs vice ordförande. Och han kommer att läsa upp alla frågor som ni kära tittare, kanske ni kan sända dem där i chatten, så han läser upp dem. Och själv, jag är Jonne Tallberg, ställförställs ordförande. Så det där, jag tror att vi har någon sorts intervjuning här, så kanske vi sätter igång. Okej, Jonne. Här är då lite frågor till dig. Alltså, hej Jonne. Berätta lite mer vem du är. Jag är Jonne. Eller, jag kallas Jonne. Jag är 37 år gammal och jag bor i Grankulla. Och jag bor där liksom, eller mina föräldrar bor i samma kommun. Så jag har då min mamma, min pappa och min storasyster, min lillebror, så de har kallat min familj. Så det där. Och jag har bott där i grann i 37 år. Vad ska man flytta bort därifrån? Allt är nära. Föräldrarna är passligt nära, mig för nära. Okej, då går vi till en sån här fråga. Var har du gått i skola? Berätta. I skola, då går vi tillbaka till 1991. Ja, det var i Stens skola som jag gick i tiden. Där gick jag då som, och nu för tiden är det ju Finnmans skola i och för sig. Så det här, och den fanns i Stens nära. Eller den var ju nära Ringettan, eller var det nu? Ringtvåan. Ja, som byggdes sen efteråt. Så det där gick jag ända till, från ettan till nian, årskursen. Efter det då får jag till Överby trädgårdsskola. Därifrån, vad heter det, där blev jag färdig trädgårdsarbetare. När jag fick en jobb på den branschen så konstaterade jag sen att jag får prova på städbranschen och får till Arla-institutet som nu för tiden är då på finska Keskuspuiston ammattikoulu. Alltså då den skolan är på finska. Och där blev jag färdig lokalvårdare. Och på den vägen har jag blivit, alltså jag är nu för tillstädare. Okej. Vad jobbar du med nu? Vad jag jobbar med nu? Ja, jag jobbar med städning. Som jag just sa, så jag blev färdig lokalvårdare år 2006. Och sen fick jag jobb på ISS. Och på den vägen har jag blivit att jag har jobbat fortfarande på ISS. Och okej, jag var ett par år borta där, men att jobba på ett åldringshem, vilket var jättetrevligt. Det ställde ärligt sagt saknar jag, men att det där, ja, att jag jobbade liksom sen dess då lite här och var på ISS, där jag var i kontorsställning. Och nu de senaste tiden har jag varit på Heureka som är museum. Och från och med imorgon ska jag jämma det med kontorsställning. Det låter ju kul. Det låter ganska kul, stiga upp halv fyra vet ni på morgonen så. Men det har sina fördelar. Jag börjar klockan sex på morgonen, ja, och sen slutar jag två tiden på eftermiddag, så där är ju hela dagen. Så ja, till exempel nu på sommaren var jag också nu och vikarierade en kollega på ett kontorställning, så det var ganska skönt att sluta klockan två när man hade, vad heter det då, hela dagen där efteråt. Så det där, ja. Okej. Vad brukar du göra på fritiden? Jag gör så mycket på fritiden, men att det där, om jag måste säga någonting så brukar jag träffa mina kompisar. Så brukar jag emellanåt fara till vårt land som sommarställe, som är Lovisa skärgård. Så dit har jag varit ett par gånger i sommar och det är ett ganska känt ställe. Så vad brukar jag annat göra? Ja, jag brukar nog göra mycket att det där, hoppa bungyhopp bland annat. 150 meter höjd. Oj. Det har varit min sån där en liksom höjdpunkt alltid i sommaren. Men nu, jag vet inte, är det åldern som hämtar eller vad är det, rädsla? Men nu ärligt sagt, nu i sommar var jag inte hoppa och inte förra sommaren heller. Och så har jag, vad heter det, hoppa av fallskärmshopp som hämtar mig från 4 km höjd. Men okej, det har jag inte heller gjort varje sommar. Men just kanske det här att träffa kompisar och sen gå ut och gå. Lite nolla huvudet alltid efter jobbet, så det är ganska skönt. Okej, men här kommer en annan tanke som just med din
fritid. Har jag hört en ängel som har sagt att du har varit med i någon sån här armén eller någonting som har inte varit med i någon kompetition? Vartifrån har du grävt den här då? Ska vi nu gräva då för alla? Okej, vi måste gräva då resten av benrangen då från mitt skåp. Nå, för att jag ska inte sant när du berättar till mig, så kan du berätta här också om just när ja, jag har varit på sån här att prova på armén, att hur att det är att vara i armén. Ja. Vi var i, jag har varit och sett på två olika sådana här platser. Den ena har varit i Österbotten med, som FDV har, och sen har jag varit på finska sidan som här Keitusvammalitos arméprovning. Och där var vi i Sandudden som är här i Helsingfors. Och där var det så att vi bodde i tält och vi levde som riktigt, vad heter man skulle ha levt i armén. Okej, det var ganska intressant, att jag rekommenderar nog liksom att prova på det här. Om FDV någon gång ordnar sådana här så kallad millilägar, så lönar sig för att prova. Det är liksom värt att du får liksom klä armékläder på det. Ni lever riktigt som i armén. Okej, då har vi tagit sådana frågor. Nu tar jag här lite emellan från Facebook. Okej. Här är Anders Rantaha fråga, vart har du fått jobb? Varifrån? Vart har jag fått jobb? Nu jag jobbar, som jag berättade där i Kärit, så nu jobbar jag på ISS som är stödfirma. Jag jobbar riktigt så här normala arbetstider från 8 timmars dagar, och från och med imorgon ska jag börja stiga upp igen 3:30 på morgonen för att hinna till jobbet till 6:00. Det är ju ganska häftigt, men att sen igen så jag gillar det här. Och jag tar det tidiga morgonen, för att jag tycker om liksom att fara tidigt på jobb, man kommer tidigare bort. Det är liksom man har hela dagen på sig, så som jag sa här före vi började sändningen, så vi kan ha till exempel tidigare våra möten på dagen, och man behöver inte sitta i någon rusning, hinna tidigare till butiken för att folk kommer sen och ska och handla. Jag kan fast bara om det är sommar ute och sommardag, fast bara vet ni på stranden ändå och sitta, eller på en terrass och ta en öl med någon kompis. Det låter ju bra. Det har sina fördelar. Okej, här kommer också en sån här fråga om kongressen på hösten. Jonne, vad tänker du om kongressen i höst? Det var en ganska svår fråga. Om kongressen i höst, alltså det beror på om corona ger efter, så ja, vi får hoppas att den ska bli av, för att nu skulle det vara jätteroligt att fara till Åland och träffa alla vänner där. Jag saknar er alla dit, och det här liksom. Jag saknar ärligt sagt alla medlemmar. Det är synd att man inte har kunnat träffa alla. För att det ska, jag ser så fram emot att det skulle vara dans, och vi skulle ha bra årsmöte och välja en bra styrelse till nästa år och köpa mig att ställa upp som ordförandekandidat, så vad heter det? Ja. Ja, nu skulle du ha helt rätt att nu skulle det vara intressant att föra till Mariehamn, men att man får se nu. Och vi får ta alltså en dag och en vecka i sänder, att vi vet ju inte riktigt vad kan vi annat göra här. Att vi hoppas på det bästa och hålla tummarna och fötterna upp, som man säger. Jaha, då ska vi, det var väl de frågorna vad jag ser här nu, så då går vi vidare till den här andra frågorna som jag har här i pappret till dig. No, låt komma då. Då blir det frågor om steg för steg. När hörde du om föreningen Steg för steg första gången? När jag hörde om Steg för steg, vad heter det, första gången 2011. Jag var på sån här, var det delaktighetsseminarium? Det var någonting här på väg. Så jag var på ett seminarium. Jag höll en presentation om mig själv och mitt liv, så Jag var här då, vi var nere här i, vad var den här salen heter här nere nu igen. Nu inget minne, men att det där, vi var där, ja, så hörde jag om Steg för steg här på samma gång. Så tänkte jag att det här kan låta intressant, den här föreningen, att jag skriver mig in i föreningen. Och så följande dag hade vi årsmöte som jag var med på, sen när det där bara som medlem, att det var, det var sån tid att hellre skulle jag liksom, ärligt sagt, vad heter det, titta hellre vidare än vad heter det, än bakåt. Okay. Som, jag tror att vi inte går desto mer in. Nej.
Okej, vad var det första du var med på i Steg för steg? Det var årsmötefärgen idag som jag kommer ihåg var att det där var hela styrelsen på plats och det där. Och där, ja, där var Ulrika, där var Joakim och där var Ritva och där var nog många människor. Jag kommer nog inte bara ihåg att var du där. Då var jag ju där, för jag hade varit nu 12 år med så. Ja, det var följande när jag kom ihåg att vi satt i Pegasus. Ja, någonting sånt var det för att och då var jag ännu med liksom i Steg, för att jag tror att jag var den enda utomstående till och med, att annars var det bara styrelsen sen, men allt det där. Okay. Men ja, det är det första jag var med om i Steg, så här liksom. Snabbt tänka bakåt. Okej, nu säger vi det här. Var du med i Steg för steg styrelse först och blev ordförande senare, eller blev du genast ordförande? Jag blev genast ordförande, för att jag kommer ihåg det där. Det var här på Hotell Pasilla som vi hade årsmöte och jag ställde upp som ordförandekandidat. Jag hade nog varit med i Steg för steg så annars, men att det där, hela det där året. Men så tänkte jag att jag ställer upp som ordförandekandidat. Jag kände att jag har liksom massor att ge åt den här föreningen, nya liksom inblickar och nya tankar och så det där. Ja, jag ställde upp och hette som ordförandekandidat och blev vald där genast sen till ordförande. Mm, ja. Hur gick det till sen när du blev ordförande? Hur ska man nu tänka på den här frågan? Menar du liksom tiden efter eller själva röstningen eller? Hur är det liksom tänkt, vad menar ni liksom med den här frågan? Om vi nu tänker tiden efter, vad heter det, när jag blev ordförande, så nu var det ganska häftigt att lära sig mycket där, lära känna många nya människor och vad heter det, och sätta sig in i den här föreningens arbete och systemen, att det var nog intressant och jag ångrar inte mig, tvärtom, att det var nog. Det var jättegivande att vara ordförande och det här, jag har lärt mig mycket, jag har fått lära känna jättesuperljuvliga typer och det här, jag känner att jag har ännu massor att ge åt den här föreningen. Det låter riktigt bra. Det låter jättebra. Okej, då tar jag här sista frågan tillbaka till Facebook-frågorna. Ja. Hur har Steg för steg förändras sena då du gick med till idag? Ja, nu tittar vi igen nästan tillbaka år 2011, som föreningen var ju ganska liten, att vi hade ganska liten budget. Men nu liksom har vi vuxit på det sättet att vi har fått mera medlemmar. Vi har startat många lokala grupper, det är nu 9:e som startas här nu, den 14:e. I 9:e om ett par dagar, allt som allt. Den nästa vecka är ju så i Åbo. Så det här. Sen har vi utbildat erfarenhetstalaren. Vi är 14 stycken, alltså då är vi 7 just där botten och 7 här i södra Finland. Så vi har nog vuxit ganska bra. Och jag tycker att den här föreningen har blivit mycket stark och jätteliksom kreativ. Väldigt bra. Ja. Okej, då ska vi ta här, kommit två nya frågor i Facebook. Ena är Maria som frågar dig sen just, varför är du med i Steg för steg? Berätta. Oj, hjälp. Det här var en sån fråga som jag var rädd för att komma. No? Ska vi se. Varför är jag med i Steg för steg? Jag vill liksom att vi ska få det bättre i samhället, att vi. Jag vill kämpa för att vi ska ha rätt till samma saker som alla andra människor. Att vi ska inte bli liksom, hur skulle jag säga, satt i någon skild grupp för att vi har någon intellektuell funktionsnedsättning. För att vi ska liksom kunna få en normal arbetsplats, normal vardag med lite stöd. Kunna liksom göra allt som alla andra gör. Och att inte liksom. Bara för att vi har någon funktionsnedsättning så ska vi inte bli
behandlade på något sätt som små bebisar, utan vi är människor vi också, att det där, man kan tala till oss som man skulle tala till vem som helst, att det tycker jag liksom är fel att man sen behandlar oss som små barn. Att det, här. Det är därför just med i steg för steg att jag vill att liksom, vi ska ha det bra i samhället. Ha en normal arbetsplats och bra, bra bostad att bo i och meningsfull fritid. Det är liksom kämpa för de här snart 9 åren som jag varje ordförande och känner att det finns ännu jobb att göra. Ja, ja. Det låter spännande. Det låter spännande och det har nog varit ganska spännande och tufft hittills, men vi har ännu en väg att gå. Okej, så det kommer en annan fråga här. Från Annika Nyman. Hej, är du aktiv i några andra föreningar? Ja, jag är nog aktiv i några en annan, eller nu egentligen bara en förening, att det där, som heter så mycket som Kranio RU, och det är en finsk, vad heter det, förening. Så det är, och det är så här, hur ska jag nu förklara det? Det är sån här förening för skall och sån här ben, vad heter det, missbildning, som om någon har nu fast en skallmissbildning eller så att skallen har vuxit lite annorlunda eller händerna och fötterna har vuxit lite annorlunda. Så det är en sån förening vart alla liksom såna människor kan komma med i. Så där är jag bland annat aktiv. Det är en finsk förening. Okej. Ja, och där sitter jag nu också i, vad heter det, styrelsen som ordinarie medlem. Mm. Ja. Okej, så det kommer från Daniela, hade kommit en fråga. Vad är det bästa du gjort med steg för steg i dessa år? Oj, Jesus. Det finns så många grejer jag har gjort med steg för steg. Något av det bästa, inte vet allt, men det bästa som du tänker. Bästa? Nå, om vi går bak till 2012. Halv, steg för steg-kampanjen 1 km. Om vi nu ärligt sagt säger, det var liksom kanske en av de bästa. Fast det gick lite som det gick sen efteråt, men att det där. Men ärligt sagt, ja, den kampanjen var den bästa. Alltså det, jag sprang då halvmaraton och så hade vi, vad heter Alexander Stubb som går för. Det är inte många som får träffa honom. Att om han ser på det här så hälsningar till honom. Så det här, han var nog en supertyp. Och det här, vi hade bra fest sen på kvällen där när jag hade sprungit halvmaratonen. Och Janne Wickholm bland annat var uppträdda och vi hade dans och mat och etc. etc. Så. Och jag sprang den maratonen, halvmaratonen på 2 timmar och 44 minuter. Och det här, kanske nu liksom andra sådana här höjdpunkt under karriären är den att vi har startat, vad heter det, erfarenhet, eller vi har bildat erfarenhetstalaren. Både just där botten och här i södra Finland. Så det är liksom sådana här två som är lyfter riktigt upp, om vi ska säga så. Att inte komma riktigt på nu något annat vad jag skulle. Nej, inte hade jag hänt riktigt något annat sen. Så här. Bra grejer, tror jag. Vad ni, ja. Okej, när jag funderar här att det en, har Frank satt en fråga här. Du, no, är det en fråga eller det? Läs upp den bara. Jag vet inte om det är en fråga. Okej. Okay. Men Alexander Stubb fega ut. Frågetecken. Nej, han fegade inte ut utan det där, det var med, jag hade tänkt att, ja, att jag skulle, vad heter det, utmana honom, men så kom vi underfund med att hans ben var så i dåligt skick att läkaren hade sagt åt honom att han inte får springa. Okay. Så det här, så därför måste han backa ut den här, men han sparrade mig upp nog och så här liksom, han gav jättegoda råd att hur jag klarar den här halvmaratonen och så kämpade han mig och var ett par gånger liksom om heja på mig. Och jag var ett par gånger och hälsade på honom liksom sen där på ministeriet som han jobbade på då. Att det var nog, att han fegade inte ut. Nej, det gjorde han inte. Tyvärr. Så det måste, den kan vi skära bort vingarna på den fågeln. Direkt. Okej, nu funderar jag här att det här också är en fråga. Det här också den här Hannas gjort. Ja, no, det är så bara.
Då hette projektet Vi vet vi kan. Ja, det hette först, vad heter det, Vi vet vi kan, det där vår erfarenhetsdala projekt. Men sen ändrade vi det till, vad var det? Ja, det hette i början Vi vet vi kan. Och så ändrade vi det sen i, var det nu halvvägs eller när det nu sen var just i erfarenhetsdala utbildningen. För att vi tyckte att det var liksom, det tilltalade oss mera, det där erfarenhetsdala utbildningen. Okej. Okay. När vi blev erfarenhetstalare? När blev vi? Hjälp, vad var det? Det var nog, skulle det ha varit 2013 eller något sånt. Nu har jag ingen minne, men att det där... Fundera lite stund där. Om jag tror att vi får återkomma till den här frågan, för att nu just har jag inte något minne. 2012-2014. Vi började ju här i södra Finland 2014. När vi blev färdiga då, och sen ett par år senare, vad heter det, blev sen Österbotten färdiga. Jag kommer ihåg i och för sig att jag var med och startade, eller jag var med då första utbildningen som Österbotten hade. Jag var, höll en presentation om mig, jag flög upp till Vasa och på morgonen så flög jag ännu kvällen sen hem tillbaka. Jo. Nu ska jag bara... Nå, tror du att det blir spännande styrelse på allt detta år? Ja, nå, det kan nog bli att jag har inte några förväntningar att det där, vi ser hur det går och hoppas så. Inte vet, nå, det kan bli spännande. Ingen vet hur folk röstar, så det är svårt att säga vad heter det just nu. Att, hur det blir sen på Åland. Ja, det är ju också en frågetecken att blir det på Åland. Det är frågetecken, blir det på Åland eller flyttas framåt, att det får vi se helt med coronan nu. Att det där. Ja. Allt är lite öppet just nu. Öppet om man väntar på spänningarna när det kommer något resultat. Ja, var det nästa vecka de skulle ha det där? Ja, möte så det där får man sen se. Okej, här kommer nu igen frågor av Sofia. Kommer det en fråga. Uh-huh. Vad är ditt bästa minne från erfarenhetstals uppdrag du haft? Oj, hjälp. Jag har haft ganska många. Ja, nu måste jag lite stund fundera. För att det där, jag har haft ganska många intressanta. Nu är det där. Kanske alltså bäst, nej, vad var det frågan? Bästa har varit. Vad är ditt bästa minne från erfarenhetsstart uppdrag du haft? Vad är mitt bästa minne? Ja. Det är lite svårt. Det här är lite svårt, ja. Det är samma sak som man skulle snabbt fråga med ett sällskap. Jag menar det där. Men ja, det där. Mitt bästa minne, och kanske... Ett bra minne har jag haft när jag var i Marttona. Det var, min handledare var nog inte då med, jag var ute i Marttona, jag inne i Helsingfors centrum. Så det där var nog jättemånga, det var liksom en 20-tals Marttor. Det är kanske ett av mina bästa, för att de tog mig emot. Nå, för att inte glömma i praktikum här i Helsingfors, så det är kanske mitt andra. Där tog de också varmt emot mig, så det är två kanske sådana här ställen som har varit riktigt mina sådana här bästa platser. Okej, nu blir det Hanna-frågan, en ganska intressant fråga. No. Är du orolig för Kårkullas framtid? Det här var en svår fråga. Nå, det där... Ja, alltså allt beror nu här på så att det är, du vet ju nu att det är så orolig, för att jag klarar mig ganska bra självständigt. Okej, jag behöver lite stöd i livet, men att det där, nu klarar jag mig ganska bra sådär liksom självständigt, så det är lite svårt att svara på den här frågan, för att, ja, nu är jag lite orolig, ja, för att det finns en sådan som behöver jättemycket Kårkulla service, så om Kårkulla liksom faller, så det är sen de faller liksom
går det dåligt för jag som behöver den här servicen. Så på det sättet, jag är lite på två sidor på den här frågan. Att jag, på det sättet, för min egen del är jag inte, vad heter det, kanske orolig. Men att det där sen för sådana här som behöver mer service, så för dem ställer jag lite orolig för att vård skulle komma att falla. Men det beror ju helt på den här SOTEN och allt sånt här. Men att det är framtiden visar. Så är det. Så är det, ja. Att man vet inte hur det sen kommer att gå. Det får man ju sen se. Ja, nu ska jag bara vänta på mera frågor, för att nu har jag läst i alla fall vad jag har sett här, alla frågor. Att nu ber jag er att ge mera frågor till Jonne som jag kan läsa upp. Han väntar här på frågor. Ja, låt komma bara om ni har någonting. Att, ja, på där när vi talar om mina hobbyn, så jag brukar också bolla. Det har jag gjort hela min barndom och sen dess tills idag. Emellan brukar jag föra med några kompisar som till exempel Niklas här, vi har varit och bowlat den där sommaren. Så det här, jag brukar få bowla sådär en gång i veckan, men att det har nu på grund av coronan varit lite, vad heter det, så här pausar, så, what, springer alla? Ja, berätta bara. Ja, så det här, på grund av coronan så har jag massor med grejer och varit inställt, så bland annat just sen bowling och allt sånt här, så att bowling, det tycker jag också inte. Det är ganska skönt när man där kan också bara liksom kasta hjärnan i hängaren och bara liksom byta på fritt, som man säger. Okej, nu börjar det komma lite frågor här. Från Johan Ustig. No? Vad hör du, Jonne, på för musik, och brukar du titta på filmer, hurdana filmer? Okej, no, på musik, jag svarar först på den. Jag lyssnar ganska mycket på musik nu när jag kom hitåt också. Och så det här, jag lyssnar bland annat på Bon Jovi, Bryan Adams, och så är, vad heter det, Nickelback också, en av mina favoriter. Så det här, med, så där är det kanske lite så här stora, eller så här största, liksom sådana här banden vad jag lyssnar på. Men inte för att glömma Robbie Williams, han är också jättebra. Så det är liksom sådana här som jag lyssnar på. Sen om vi nu går till filmer, så no, det beror lite på det också. Att, emellan brukar jag titta på sådana här som man får riktigt skratta åt om jag har haft en tung vecka på jobbet. Eller så kan jag titta riktigt på sådana här riktigt hämpa, alltså riktigt sådana här knasiga filmer som Mr. Bean bland annat, så det där. Så om jag riktigt vill få tankarna helt någonstans switching när varann, som man säger, finns kallt, så helt liksom helt bara koppla av och riktigt bara ta en fast en öl där när jag tittar på en film. Så där liksom, att det lite varierar. Star Wars bland annat, Mr. Bean och sen James Bond, att det där är kanske liksom sån här som jag nu tittar på sådär ganska mycket. Okej, okay. Ja. Nu börjar det rulla in så vi tar lite mer. Ja. Okej, okay. Anders Ranta-Aho, vad tänker du göra i höst? Händer det något roligt då i Grankulla? Vad tänker jag göra i höst då? Ja, jag tänker kanske, jag vet inte, det beror nu först på corona, att vad jag gör i höst. Att det här, det är lite vi får se nu, att kanske min största fokus är kanske just nu på kongressen, att liksom att om den blir av, så att det skulle vara jätteroligt att fara till Holland just och träffa alla människor och alla medlemmar, och jag hoppas att det kommer jättemånga medlemmar dit. Så det här att vi skulle ha en bra årsmöte och att vi skulle få stadgarna genomgått och haft det roligt, det är kanske det som jag väntar på mest i höst. Att inte vet jag, inte kommer jag nog kanske att göra så mycket i höst. Nej. Annat. Bara jobba. Okej. Okay. Maria Senius har skrivit här. Du har mycket varje vecka. Brukar du ha såna dagar att du vill bara hemma? No, det där. Vad är det här lediga? Nu går jag ett par. No,
När jag vet att jag kan riktigt bara vara hemma, så då är jag riktigt bara hemma. Att det är nog sällan så där att, vad heter det, att då liksom, jag vet att jag har haft en tung vecka som den här veckan till exempel, nu jag hade på tisdag ett möte och nu är jag här på Vegahuset igen, det är ju som mitt andra hem, så jag är ju nästan hemma. Så det där. Men att ja, att det här veckan så det kommer jag att, nej, jag kan ju hela tiden. Det är ju Friday. Det är ju jag träff, ja. Så, men att imorgon tänkte jag nog riktigt bara vara hemma och kanske ta en öl och sätta vad jag äter på någon bra film och riktigt bara njuta. No, ja, här kommer jag kanske en sann fråga till dig, Hanna Grandell. Jag ska tala för blivande läkare. Var vill du att jag ska ta upp i ett online-seminarium? Ja, vad vill jag att du ska ta upp? Kanske det viktigaste är att se oss som vi är. Tala inte som till ett litet barn. Tala som till vem som helst människa. Det är kanske liksom... För jag märkte att nu är läkarna lite emellanåt sådär att de... Bland annat på min arbetsplats, som jag har varit en arbetsläkare, så... No, det som du bara har hänt en gång. Men att jag kan ge ett exempel, jag har varit i arbetsläkaren här och så man talade med till mig som han skulle tala till ett litet barn och jag sa att hej, du kan tala som till en vuxen. Så det där, no, som du sa, han talade som sen till mig som en vuxen, men att det där. Men att just att jag blev en läkare och sa att det där, se oss som vi är. Det är kanske det viktigaste. Det låter riktigt fiffigt. Vi har alla samma hjärta fast vi ska ha ledigt. Som det står i våra texter. Som det står i våra t-skjortor som vi nu tyvärr har på oss just nu, men att det där... men att, ja, kanske nästa... No, kanske någon annan sen har... Vad heter det, den på sig? Okej, den här frågan vet jag inte om Maria Sönnes vad hon menar. No? Program skulle det stå där emellan. Va? Program skulle det stå där emellan? Ja. Jag förstår inte den här frågan Maria har menat där. Menar hon nu på lördagen eller? Eller bara till den här ena frågan, jag vet inte, det är bra fråga, men att jag läser. Naja, nästa, naja, nu kommer fina, lite reklam. Naja, så här alltså, se oss som vi är. Och här har vi sen på andra sidan, har vi sen, vad heter det, föreningens folk. Och jag kan igen beställa, kära vänner, kära folk. Den finns ännu till sal, 15 euro styck. De får sig av Sofia. Jaha, nu ser det ganska tomt ut i vår fråga här. Ja. Ska vi tacka för oss nu då? För att här ser det tyvärr här några frågor nu som jag kan ställa till dig, Jonna. Skulle du säga sista ordet? Ja, borde vi då säga sista ordet. Och det hade jag varit, hoppas ni fick något ut av den här videon. Eller sändningen, så det här, om ni vill fråga mig någonting så svarar jag nog gärna att ja, det skulle jag kunna berätta hur jag bor faktiskt, att det är säkert många intresserade av. Att, jag bor faktiskt jag i Grankulla i en sån här egen lägenhet vart jag får sen hjälp tre gånger i veckan och service av Korkullas personal. Och vad heter det, jag bor i en sån här, vad skulle jag nu säga, en 70 kvadrats lägenhet. Så det här, det är två sovrum, ett stort vardagsrum och kök och så vidare. Nu har jag bott på, vad heter det, på där sen tre år. Att före det bodde jag från mellan 2006 och sen, vänta, så nu var det 2017 så bodde jag, vad heter det, på Grankulla boende. Det var bra sån här träning att det här sen att bli ännu mer självständigare. Och 2006 flyttade jag hemifrån. Och det där. Varannat, ja, inte vet jag sen. Om det inte har kommit några frågor så... Nu har det kommit sån här som... Här är Jan som har skrivit att det är bra live. Ja. Och så har det kommit från Lea Repo. Bra Niklas och Jonne. Lea Repo, alltså Repo heter han. Ja. Nu får du be om musik. Ja, så har jag fått av Maria Suomi faktiskt. Ja, du hade en fråga. Ja, jag hade fått en fråga av Maria Suomi som jag aldrig... Ursäkta Maria, jag har inte hunnit svara åt dig, men nu svarar jag på din fråga. Att, jo, mig och vi har nog samarbete.
ibland att skriva, vi har plan här på att skriva i temaveckan, så ska vi skriva ett uttalande som när man skriver på finska, så ska vi också översätta till svenska. Och nu har, och den här erfarenhetstalarutbildningen som jag berättade om, så den har vi också kopierat från Meitse. De har ett kokemusääni, kokemuspuhuja. Så ja, jag ber om ursäkt att jag inte har svarat på din fråga, men att nu svarar jag på den, hoppas du fick bra svar. Så ja, vi har nog samarbete med Meitse. Ja, här kommer ännu en fråga av John Pelkonen. Vi frågar med dig vart du bor. Har du egen bastulägenhet? Det är jättesynd att jag inte har, för att jag har en ganska stor lägenhet. Aj, jesus, om jag skulle ha bastu, så då skulle jag nog sätta på den, vet du, imorgon och ta en öl och sätta fötterna på bordet. Aj, aj, det är liksom. Men det finns nog bastu i husbolaget. Men jag brukar nu gå till den bastun. Så just här på corona så vågar man inte riktigt gå till någon allmänna bastu. Man måste vara lite försiktig och tänka på sin egen hälsa. Är det kommer att gå? Nej, nu kan vi. Okej, men hoppas ni fick något utav min livesändning, och om ni vill veta mer så det är bara att ta kontakt sen ni, Sofia, så svarar vi på dem. Och det här, hoppas vi ses alla sen dit i kongressen, och här har vi en herren som ställde alla frågor till Niklas. Yes. Och sen har vi Sofia och Frank som ansvarar för tekniken, så tack för det här, och tack. Jag önskar er en riktigt trevlig höst, och ha det bra, sköt om er, så ta hand om er, och så var försiktiga med coronan. Hej då!